Hej, välkommen till kanalen Var redo. Idag är jag ute och åker bil och jag har ju sagt att jag ska utmana mig själv att ta med mat till jobbet. Och normalt sett så hade jag väl kanske stannat till någonstans och ätit på någon restaurang. Men idag har jag med mig medhaft. Och vi ska se vad jag fick med mig för någonting. En MRE. Och det här kan ju vara smidigt att ha i bilen. Den här kan jag faktiskt värma medan jag kör om jag vill. Och dagens lunch består av meny 9. Beef stew. Jag tror inte att jag har ätit den här förut. Det ska bli intressant. Men det är fint väder så vi kliver väl ur och ser vad som finns i påsen. Häng med. Här har vi då meny 9. Vi kan få upp den här. En del brukar vara lite, ge lite motstånd. Det gäller att hitta det här liksom väcket här i sömnen. Så där, då går det bra. Här har vi köttgrytan. Vanilla pound cake, alltså en vaniljsockerkaka. Ska vi se. Beef stew, 210 kilokalorier innehåller den där. Så jag ska hämta lite vatten. Jag har lite brådis så att jag ska ta sätta igång värmekäket direkt här. Skräpet i skräppåsen. Jag ser att det är kul grejer här på gång. Ska vi se, då kör vi ner den. Här. Så ner med lite vatten där. Så någonting. Så där. Den där, den tror jag drog igång direkt. Där kan den ligga. Skittles. Sour. Den har jag aldrig provat. Den läcker lite tror jag. Peanut butter. Sked, tillbehör, tuggummi, socker, socker är bra, då finns det kaffe med, tändstickor finns inte med alla, och här ser det ut som var kaffepaket och lite sånt där. Jag har faktiskt med mig en termos med kaffe också. Beverage base, powder, lemon, lime, den brukar vara god. Multigrain snack bread. Det passar bra ihop med peanut butter. Då gör jag så här. Jag tar och väntar lite med den kanske. Grape jelly. Det tror jag kan vara till snack bread också. Pepper sauce. Och en hot beverage bag. Den brukar jag spara. Den kan vara bra att ha till andra ändamål. Så, det gör vi så här. Vi stoppar ner den där. Jag tror att jag bara dricker vatten nu. Jag har inte tid med kaffe.
Vanilla pound cake tar vi till kaffet sen. Pepper sauce tar vi till grytan. Och multigrain bread. Jag tror jag håller mig till varmrätten för stunden. Så hur går det här då? Det är varmt i alla fall. Jag kan ta och vända på den här. Jag har sett en intressant grej här i terrängen. Där står en bro. Ja. De har ställt av en gångbro här då. Man kan vara 25 meter lång eller något kanske. Intressant. Så där, nu är den här tillräckligt varm. Gekka runt där lite. Ser ut som jag potatis, grönärtor och köttbitar. Ja, ja. Det är gott. Jag ska testa med lite sås på. Grön. Det såg farligt ut. Jag ska röra om lite. Då alla piano. Nu blev det lite tryckande kan jag säga. Jag tittar på klockan för jag har en tid att passa. Jag ska ta och skynda mig på. Får ta resten sen till fika. Så där, nu är det fika dags. Ska vi se vad jag har för någonting här då. Här har vi den här sockerkakan. Snack bread, peanut butter, Skittles och grape jelly och kaffe på termos. Ska testa några såna här Skittles. Är det som såna här M, eller vad de heter. Okej. Sura, ja. Absolut. Sockerkaka. Kaffet, det är perfekt. Doftar vanilj. Lite torr.
51 gram Skittles, det är 200 kalorier. Mm. Oh. Hade jag kvar då? Grape jelly. Peanut butter. Snack bread. Det doftar lite jäst. Brukar göra det om sånt här bröd när man tar fram det. Grape jelly. Vad kan det vara för mumsigt? 28 gram. Jordnötssmör. Det blir en peanut butter jelly macka. Det är inte fel. Så där någonting. Ska vi vika ihop den här då? Kanske inte syns här, men det börjar bli lite kladdigt på motorhuven. Så jag tror det får bli en biltvätt snart också på vägen. Mm. PB&J. Peanut butter and jelly. När jag köpte de här MRI-påsarna, då köpte jag 2 kartonger, 24 stycken. Det är hela menyn så att säga. Och jag tror jag betala lite drygt 100 spänn tror jag styck för dem i genomsnitt då. Så det här är inte dyrare än en lunch, till och med billigare än en lunch på stan. Faktiskt prisvärt. Så. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Vad har du ätit i veckan? Skriv gärna. Och prenumerera på kanalen, kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.